Okej. Titta spår så långt att det kan se en live video och här är jag gör ett live video och jag har inte velat sett min oj efter jag har akkurat prövat lagt en video på Instagram jag prövar just ett live på Facebook akkurat och det kommer lösa sig sen tog och det är bara en pröva till att jag har inte sett min oj ständigt än men kvui inte pröva tui at jeg haldi at det er ordentlig og møvlegar og jeg kunne komme i samband med dere mer beinleis. Og så gjør nok så mye vi fem folk, ein like, yay, cool. Ikke dislikes, det er det skegg. Men så, ja, som sagt, hvis det ikke kunne, det er bare en prøve live video. Tui det snakket man spurt, kan du prøve live video? Og det er nok også tui at tid halta som at man kanskje kommer bedre samband med hverandre annan ta det live og ikke som vanligt ta i klippe videoene og det sånn det er et størst arbeid ut i men jeg halde det også kan se ut til å kunne connecta med folk på en løs og det som for en del av det det synes det som jeg har dølt av Facebook men det gjør ganske ikke om det det samme det er en prøve som er å bruke til för mig att trycka i brukstingsna. Men jag vet inte, jag läppar twita. Så ja, det är det så fick det stolar var så väl. Johanna säger hej Johanna. Och det så är så inte faktiskt att skriva. Det måste gärna skriva eller spela spårningar eller något. Men jag har då stått att tacka vi tycker. Jag kom till tryck till ever nu jag gammal och jeg minnes nemlig at det ble veldig alvorlig for meg, heter Jesus var der krossen om, og at jeg måtte tenke mot Jesus. Jeg sa mine støv og jeg visste at uten Jesus så heier vi etter da Jesus kom etter. Og det var også Jesus er kærlighet som hun tok med. Sanna sier hei Sanna. Jesus er kærlighet hun tok med og vet han ikke at Olga säger hej Olga. Tack för det. Det var Jesus kärlek som hon tog med Orlanig. Och jag sa att Jesus älskar mig så nek och jag också jag kan inte annat än tack emot det som han är till mig och det som till gåvan som han bjöd mig till aviga löva. Och ta i blev 2 år gammal och efter att nå så lät jag mig döpa för under vatten upp efter och jag faktiskt var ordentligt ung men jag ville så gärna följa Jesus och jag ville så gärna visa att jag ängste att följa Jesus efter. Och ta jag blev döpt så såg vi det hända sangen som åker ner i dalen. Hej Sanna! Ner i dalen Jesus färg är vi här. Blommorna har växat helt en frisk renner här. Och alltså sangen säger mig som jag läste han och en möte nu av påsken och det som slår mig var själva hända regler som säger loja här och viskar för reaktionerna. Johanna hälsar familjen ändå var sagt så kan bara som loja här och viskar för reaktionerna. Det som slår mig var ja, du vet att det kristna livet snurrar sig om att loja viskar för Jesus. Jag har ju ofta personligen att jag lojar med att det kristna livet är också att loja viskar för Jesus. Och ofta så hugger jag tror inte att det blir sträviga, jag tror inte på motgång. Och i en sanning så säger sankring kvart jag valde då jag valde för Jesus efter. Jag valde att leva för Jesus, att viskar för han ösne. Ta i det delar, ta det inte så lätt. Och ja, och jag också ganska synja den sange för dig. Jag hade ju svär för den kommentaren 18. Jag hade kan det. Så sangen är så lös. Jag synja bara första versen. Kanske de känner ni läge hvis jag synja. Han är så lös. Jag hade ju jag vet inte om jag kan vända skärmen så att jag kan söka texten. Ja, jag kan ju. Jag tror jag ordla väl. Så sticker bara synja vi hemma hvis du har sangen. Nior och i dalen Jesus färg evitär blommorna här växa kältan frusk rännor här
Fegen ville fylja her to fest moi frelsare. Loja her og virka fyrre kronone. Ja. Svart sangren, og det som dem ordentlig vel, og jeg sier sånn, nemlig dette, en regla som sier loja her og virka fyrre kronone. Og det ikke lagt, men det det som Jesus kallar oss til, at loja virka for han. Og jeg som oppmuntrer meg, særlig at det ikke er så lagt til å minnes til det som Jesus gjør for meg. Det minnes vi da påsken, han døyer for oss, alt det som han løy, for jeg kjører oss og en utvei, for jeg vinner oss av et liv. Det er fantastisk. Og ja, og jeg hadde, man kan minnes at det er poster, man kan minnes at det er man får sundagsskole eller møte. Og jeg minner meg også at vi er så ikke hendet målene som jeg malet i 2014, det er nok som jeg var siden. Og etter for her, jeg fann faktisk stadig en del, at jeg skriver også her, og her stender, I have done so much for you, and what I ask of you won't even kill you, like, take your life. And what I ask of you won't even take your life. God, eller, ja. Så det som Gud sier, eller det som han sier i her, eller som ordet som at det som Jesus gjør for oss, det tog han seg liv, eller det dreper han, for oss. Men det som Jesus spyr om vi kan gjøre for ham, det er bare det vanlige lyttene. At vi går vi mennesker og elsker Gud, og jeg spør at det, i sjøen sier, det teker ikke akkurat liv. Det er bare som vanlig lyttene, og det er ikke lagt slett her, men det er så lydig at det er målet som Jesus har gjort for oss. Og det er alltid ordentlig oppmuntrende. At man kan minnes til det som Jesus gjør det. Så, ja. Jeg har alltid hatt det være syndet til som jeg husker. Jeg da er lei for å hitte et kommentar, noen så ikke det kommenterer først. På ja? Yes. Jeg tror slett ikke så vel vi er det er nok stått litt. Okej, jag sa att det skriva gosher och tack för det och äntligen hälsa åter familj och vänner så rätt. Så han också skriva och tack för att det skriva så vi tar hälsan det rör upp och sånt där. Och jag känner ju också din åter. Jag har ju mött dem när det kom. Så jag minns det kom. Så det är ordentligt stort lätt. Och onkel finns ju kalender så jag det skriva. Så det är ordentligt cool. Så tack för att det skriva. Och jeg har alltid rullet stort til å prøve å gjøre live, og kanskje tid kan få en best mindre career som personer, ta alt ikke så klippt og fint, og jeg har ikke make-up her vi av, jeg kan brus, så det er sånn stort litt. Så det var bare stort helsen, og vi ikke ting gledelige poster. Først sagt, men jeg glemte akkurat. Og ja, jeg har faktisk et vers som jeg hadde oppmålstrande. Nå har jeg syndrom, smil, hej. Johanna kommenterar jag ska smila. Verkligen fitt där dit. Och ett vers som jag kan läsa för dig till uppmuntra dig det är inte alltid så lätt och jag tycker ja, du vet. Jag har alltid så ho att tjäna Jesus och jag som jag vill ge så lätt till stegar. Ta dem om man väl Filippe brevet 2:13. Det säger till godet han som viskar i tikkon bäge att vilja og at virka etter gåa vilja synon. Så det som ber ofta, eller en bøn kommer her, ta i ikke av så gåan ho, det god, vil du gjøre meg vilja, og vilja at virka, tjena til. Og det er en ærlig bøn, og det er en utrolig effektiv bøn, og ikke min andre i livet. Så jeg husker, hvis tid også, du vet, det er så ikke etter, ja, at tid har valgt at vi reser etter, og det er ikke til noen, men det føles ikke så lagt. Så hade vi kunnat be att det var så god hjälp mig att vilja hjälp mig att virka. Hjälp mig ut i. Det är inte lätt. Med god intresse hjälp mig ut i. Så det är så stort att jag kommenterar. Jag måste göra ett video efter här som är ganska bidig spela spårningar. Så det är ju ordentligt skeg. Ganska armpåska för en Leo. Jag får se frågor på Instagram och Snapchat. Hvis det vill göra vi här på Facebook. Men jag säger bara tack för mig och glädjeliga poster. Tack för att du tog det vi. Nu har det faktiskt långt över 20 minuter. Så jag får pröva vita om jag kan ändra det här också. Ja, här.
Okej, tack för det och glädjeliga poster. Har du påskägg dina? Ja, jag har ju ett point här. Det är faktiskt gigantiskt. Och jag köpte det bara till det kostade 300 kronor. Det var sånt billigt, så att säga. Vi var inte ska göra vetta. Jag också ska göra video med en äta, men jag får inte orska det själv. Så vi sitter om husgott, skriver till mig. Det går ju ett påskägg som jag har. Jag har alltid ju ett annat som mamma köpt mig. Och det är fint. Och därför är det samma familjen. Men jag har faktiskt ett störst påskägg här. Som vi gör också vita och stortligt som det är ska söka. Jag vill bara att det ska vara så ser man fra. Men det ser jag var spårningar några lycka till chansen chat. Ja. Så aldrig se på till att välkomna skriva till. Så tack för det, för glädjeliga poster. Bye bye.